Vilka trender tycker du är viktiga nu globalt? Och vi tittar väldigt mycket på demografiska trender. Det är någonting som intresserar oss därför att det är svårt att spå om konjunktur och annat. Men demografi är någonting som vi med rätt stor säkerhet vet vart det kommer att gå. Och en sån demografisk trend är den snabbt växande spansktalande befolkningen i USA. Och där, när den befolkningen växer väldigt kraftigt, det kommer snart vara en tredjedel av USAs befolkning som talar spanska, så förändras också kulturmönstren och livsstilar. Till exempel så äter man mer tortillas. Idag så äter en mexikan 10 tortillas per dag, en amerikan äter en tortillas per dag. Och någonstans där i mitten tror vi att det kommer att hamna i USA så småningom. Vi kommer gå från en tortilla per dag till 5 tortillas per dag. Och då ska man köpa tortillaföretaget. Ja, och det har vi också gjort. Så att, okay. Vad bra. Och det har ju varit en av våra bästa investeringar de senaste 3-4 åren. Så att, vi är väldigt långsiktiga i våra investeringar. Vi håller fast i det här tortillabolaget så länge de fortsätter att förbättra sina marginaler. Och tillväxten, den underliggande tillväxten finns där. Och det är ju ett exempel på en bransch eller ett bolag till och med som gynnas av en demografisk trend. Men sen finns det ju olika regioner i världen som gynnas då, man kanske har en stor andel ung befolkning. Mm. Vilka regioner är intressanta ur det perspektivet? Där hittar vi en hel del länder i Sydostasien. Vi har Indien som är väldigt intressant. Men vi kommer tillbaka till det här tortillalandet Mexiko då, som har också en väldigt ung och växande befolkning. Och det vet man att det finns en korrelation. Har en ung befolkning, då gynnar BNP och tillväxt. Ja, kanske det kommer även ha en växande arbetsför befolkning. Och vi tittar också på länder som tar emot väldigt mycket immigranter från länder som har en ung befolkning. Och där hittar vi då USA. USA är ett väldigt öppet land på så sätt. Och det driver ju på då kraften att starta nya företag. Och det kommer ju inte bara mexikaner till USA utan även kineser och asiater. Idag kommer det faktiskt fler kineser till USA än vad det kommer mexikaner. Så även asiaterna söker sig till USA och det här öppnar ju för nya investeringsmöjligheter för oss också. Sverige då, hur ligger vi till demografiskt? Demografiskt så ligger vi ju faktiskt väldigt bra till då om man jämför med övriga Europa ska vi säga som inte ser så ljust ut. Men Sverige har en ganska ljus demografisk situation då. Och det är ju faktiskt väldigt trevligt. Då. Mm. David, jag vet att du är börsintresserad också. Ja, tittar du på de här liksom mera långsiktiga trenderna i dina placeringar eller är du mer daytrader-typen? Jag hade ett syndigt förflutet som daytrader och det gick ju allt åt helvete förstås. Då spelade jag bort så att jag försökt sluta med så att vara långsiktig. Jag tror på det. Det är ett gott värde. Nej, jag försöker ju, men vi pratade ju om Kristoffer att är det någonting jag har lärt mig senare åren är hur lite jag vet. Så att jag tror att jag med en viss ödmjukhet så där. Man tror sig kunna förutspå framtiden, man tror sig kunna måla ut en linje. Men om man inte tänker på att det behöver förflyttas bara en liten punkt så går linjen åt ett annat håll. Framtiden är för komplex egentligen för att veta någonting om. Och ur den lärdomen har jag försökt dra någon visdom. Ödmjuk med åren helt enkelt. Ja. Finns det några andra trender som är viktiga som ni verkligen tar hänsyn till i era långsiktiga placeringsråd? Ja, den här digitaliseringstrenden som vi ser nu, som vi har sett de senaste 20 åren kanske, den bara växer i styrka. Och, vi försöker titta rätt mycket på serviceföretag där, hur de tar tillvara de här möjligheterna som öppnar sig med digitalisering. Jag brukar prata rätt mycket om kaffebolaget Starbucks. De säljer 4 miljarder koppar kaffe varje år och för er som har varit på Starbucks så vet ni att det kanske ofta tar ganska lång tid då innan man blir serverad. Men med hjälp av mobilappar och annat så har Starbucks då dels lyckats nå några slantar från bankerna med 4 miljarder koppar kaffe sålda varje år och man har då lyckats spara 5 cent per kopp. Får jag möjligtvis komma med ett litet inlägg där? För jag blev så provocerad så jag höll på att dö när jag skulle vara i New York och skulle beställa kaffe. Och servitrisen står där och jag ska sitta i en iPad och beställa. Man får tänka på oss i den äldre generationen också. Vi kan bli galna. Vi har nog med den där jävla iPad. Men bara en synpunkt. Ingen Starbucks, ingen Starbucks i din portfölj. Nej, jag bytte. Ingen tortilla. iPad här också. Bättre med tortilla i så fall. Men det är ett väldigt bra exempel då. För okay. Tanken är att man ska använda sig av den här appen innan man går in på Starbucks. Okay, och Starbucks har ju då har nu börjat precis för några månader sedan rulla ut det här i Portland.
Och det har visat sig att kunderna blir väldigt mycket mer lojala. Volymerna i de här butikerna har ökat med 20-30%. Därför, vad händer? Jo, man går inte in i butiken, det blir inga köer. Utan innan man då går till jobbet så vet man att man vill ha en kopp kaffe. Man slår in den på mobilen och då beställer man också den här extra bullen som man kanske inte vågar köpa då när man är inne. Jag gjorde förmodligen det jag predikade att man inte ska göra. Jag var arg på det nya helt enkelt. Va? Men bara det faktum då att Starbucks har använt sig av mobilbetalning har höjt vinsten för Starbucks so far med 8%. Det är ganska mycket pengar. Om man dessutom får då ett volymlyft på 20-30%. Så blir det, vilket vi nu har bara sett i en stad. Starbucks finns ju för övrigt över hela världen och det här har bara rullats ut i en stad så länge. Så kommer det här tror vi, väldigt stora positiva marginaleffekter. Och det här går ju naturligtvis att översätta från bolag till bolag och bransch till bransch. Ja. Men om vi ska gå från det riktigt globala och breda perspektivet till lite västra Sverige då, så finns ju säkert trender, industritrender som är viktiga här. Och jag tänker naturligtvis på fordonsindustrin där det diskuteras väldigt mycket om nya förelösa bilar, elbilar och så vidare. Vad ser du hända där om vi tittar på längre sikt? Vi är ju väldigt nyfikna på det här med förelösa bilar. Det låter ju lite som science fiction, men när man tittar på det så ser man att det ligger väldigt nära i verkligheten. I Kalifornien så har det ju, kör det ju redan idag runt ett hundratal Google-bilar och har så gjort i ett antal år. Och faktum är att här i Västsverige och inte minst då i Göteborg så kommer vi då redan år 2017, det vill säga om 2 år, ha över 100 Volvo-bilar som rullar runt förarlösa på Göteborgs gator. Och där öppnar ju möjligheter då, inte minst för David som är i bokbranschen, att istället för att köra bil så kan man då sitta och läsa Davids. Jag tror du skulle ge mig science fiction tips där, men där, där tror jag AI, där kommer det hända, det går det fortare och fortare. Idag talar vi lite grann, mitt barn talar med Siri, ni vet vad det är den här, jag gissar att bara några år så kommer vi ha begåvade diskussioner, där går det undan alltså. Tema för nya böcker helt säkert, men vad ligger Sverige bra till där och våra bolag inom de här sektorerna tycker du? Absolut, Sverige är en väldigt öppen ekonomi. Vi är öppna för nya idéer, sen är vi kanske lite väl trygghetssökande ibland som David var inne på. Men det finns en väldigt många entreprenörer, vi ligger långt fram teknologiskt. Det här med förarlösa bilar är bara ett exempel. Men vi har ju varit väldigt framgångsrika till exempel inom spelbranschen de senaste åren. Så visst finns det entreprenörer och visst finns det folk, trots allt det som har sagts om trygghet och annat i Sverige. Så absolut, Sverige är framförallt en väldigt öppen ekonomi och de här bolagen är ju konkurrensutsatta. Och det gör att de hela tiden måste söka sig nya vägar. För det där är oerhört intressant. I er bedömning av den långsiktiga potentialen, kan man titta även på förmågan att få fram de här intraprenörerna och kreativa människorna? För det, precis som David var inne på så är det väldigt viktigt för alla företag på sikt. Går det att väga in det i bedömning av en bransch? Absolut, det tror jag. Det är någonting som det är kanske svårt att gradera på någon skala, men det handlar ju väldigt mycket om att möta personer och därför är vi ute och reser väldigt mycket och träffar företag och inte minst entreprenörer och försöker förstå. Kreativitet föder också sig själv. Ja. Man vet regioner där det har funnits. Vi hade Gnosjö tidigare där det fanns en anda. Så att det där är desto mer entreprenörer vi får fram, desto mer vågar, desto mer kommer få bli det att vara en entreprenör. Det uppstår ju ofta kluster då kring just entreprenörer. Gnosjö är ett sånt exempel. Jag var nyligen i Colorado. Colorado är ju en av de delstater i USA som växer absolut snabbast. Och just kring universiteten där så har det uppstått en rad nya biotechbolag. Men även bolag inom som närodlat och ekologisk mat. Det har sitt säte då framförallt i Colorado. Där hittar vi världsledande företag på sånt som sojamjölk och hälsoteer. Och det där är ju jätteindustrier då som har växt ur någonting lokalt men blivit globalt.